Pitepalt eller köttbullar? Där finns det bara ett svar, det är pitepalt. Gillar du pitepalt? Nej, men jag bor här. Jo, ja, så är det. Har vi tagit oss så långt norrut man kommer i Obos damallsvenskan. Vi ska besöka Piteå IF idag. Det blev kanske inte riktigt som huvudtränare Stellan Karlsson ville förra året, men det var ju aldrig någon fara på taket. I år har man ju börjat kanon, så vi ska se hur Piteå IF mår och också få prata med sportchef Leffe Strand. Hur hans arbete är med att locka spelare hit och hur marknaden ser ut och sådär. Känslan är att det kommer att vara jacka och vantar på, men vi får väl se. Kör vi Piteå idag. Piteå IF har sedan återkomsten till Damallsvenskan 2011 varit ett av de mest stabila lagen i serien och allt kulminerade såklart med SM-guldet 2018. Dock har säsongerna som följt efter detta varit sämre och sämre, och huvudtränare Stellan Karlsson, som varit med på i princip hela resan sedan han anställdes 2012, blickar tillbaka på förra säsongen med blandade känslor. 2021, vad blev samlade omdömet? Ett ganska struligt år för oss på många sätt, framförallt på våren någonstans. Men sen en höst där vi började, tycker jag, hitta rätt med saker och ting, fast vi inte fick resultat för det. Hur pragmatisk tycker du att du är? Är det rätta mun efter matsäck, eller är det att man försöker göra om matsäcken till att passa det som du ser framför dig? Så här ska Piteå spela fotboll. För mig så är det ändå så att spelarnas egenskaper, de måste man ta hänsyn till vad man har för förmågor, helt enkelt. Så att de spelare som jag har förmånen att jobba med här, det är ju alla sådana som också har en stor iver liksom att nyfikna på att lära sig saker och ta nya steg i sin utveckling. Så att jag tycker inte det ena behöver förta det andra på något sätt. 50%, a little increase up to that one. Inte alls samma spelaromsättning. Medvetet val? Ja, det är det definitivt. Att ha någon form av tålamod med spelare och tro på att det finns kapacitet, det tror jag var en styrka för oss tidigare, och det tror jag inte vi ska släppa överhuvudtaget. Så att, det kändes bra att det var många som stannade kvar. Denna säsong har Piteå verkligen inlett på nästan bästa möjliga sätt och är, till tror jag, mångas förvåning, med och hugger i toppen. Stellan är dock inte riktigt lika chockad, utan framhåller istället spelartruppens berömvärda inställning till både träning och match. Varenda match från Djurgården så har det varit otroligt fokuserat. Det har varit genomförande av vad vi har velat gjort på plan har varit bra. Sen har vi inte vunnit alla matcher, men prestationsmässigt har vi nått ganska högt så här långt. Så att, bra start, och sen kommer det vara ett maratonlopp för oss och alla andra här att verkligen klara av det. Nästa träning och förbereda sig för nästa match, det är liksom, det är där man behöver vara, tror jag. Ska jag köra antingen eller då med Stellan här? Du säger bara det som du själv tycker är det du mest attraheras av. Gräs eller konstgräs? Om vi nu skulle ha lika stora resurser som de stora klubbarna ute i världen, då skulle det väl vara suveränt att spela på gräs. Men det finns så mycket dåliga gräsplaner som jag tycker försämrar kvaliteten på spelet, och därför föredrar jag konstgräs. 14 lag i damallsvenskan eller 10 lag där alla möter alla tre gånger? Nej, ju fler lag desto bättre, det tycker jag. Herrallsvenskan eller storklubb i Europa på damsidan? Alltså, nu är vi ju där liksom att det är dag för dag. Det är dag för dag och här och nu. Och
Så jag kommer inte att svara på den frågan. Jag vet att andra har gjort det, men vi pratar mycket med spelarna om det när vi vet att det kan ändra snabbt. Att du måste älska att vara här och nu, och sen vad som händer så småningom, det får vi se. Treback eller fyrback? Oj, den är svår faktiskt. 3,5 kan man svara. Efter en usel första halvlek, är det en verbal utskällning eller den tysta ilskan så att spelarna ändå uppfattar att uff, det här var inget bra? Jag hoppas att vi lär spelarna och jobbar tillsammans med dem att förbättra någonting till andra halvlek, och om det är med högre eller lägre bokstäver, det kan bero på. 0-0 eller 4-4? 1-0. Kostym eller träningsoverall på match? Träningsoverall. Om du får välja fritt då ihop med din sportchef Leffe Strand, tar du in världens bästa forward eller världens bästa mittback? Nej, det måste vara världens bästa forward. Pep Guardiola eller Jürgen Klopp? Det får nog bli Pep ändå. Mer utvecklare eller? Eller visionär? Jag vet egentligen inte varför jag sa det. Men... Sista då, pitepalt eller köttbullar? Där finns det bara ett svar, det är pitepalt. Gillar du pitepalt? Nej, men jag bor här. Jo, ja, så är det. Det var ju ett snyggt. Ja, nej, men det är absolut. Det är jättegott. Leif Strand kom till Norrbotten och Piteå i början av 2000-talet som spelare, men blev kvar i föreningen i olika roller, och 2011 i återkomsten i Damallsvenskan anställdes han som sportchef. Ett av hans första uppdrag blev att hitta en huvudtränare som kunde ta Piteå till nästa nivå. Mitt mål liksom, det var ju att hitta en som var duktig på försvarsspel, så att vi skulle hitta någon slags grund, och sen så har ju Stellan liksom byggt spelet utifrån det, och så har vi tagit steg hela tiden. Just det här med kontinuitet tror jag var ganska viktigt. De här åren 15, 16, 17, 18 så fick vi liksom behålla ganska mycket spelare. Så att man fick jobba. För det tar lite tid då. Mm. Och ja, utifrån att det tar tid att få ihop det på något sätt. Stottir med ett inlägg av Ivo! En och sedan två gånger! Så får man till den där kvitteringsmålet. Det finns ju någon slags hierarki här, och den är ju kopplad till ekonomi. Så att de spelarna som försvinner utomlands, och så kommer Häcken och Rosengård och plockar vad de vill ha i Sverige. Och sen så blir det nästa steg sådär. Så att vi som ligger lite längre ner i hierarkin behöver ju titta på andra ställen. Och elitettan blir ju jätteviktig då exempelvis, liksom att hitta spelare där. För det finns bra spelare där också. Det geografiska läget, vi pratade lite om det förra säsongen med framförallt Stellan, med Piteå lite så här humlan som inte borde kunna flyga. Men samtidigt så går det ju, ni måste ju leva i den verkligheten ni gör. Ni kan ju inte bara ge upp. Nej, vi ger inte upp. I slutändan så blir det ju liksom, ekonomin kommer ju bestämma massa saker om 3-4 år tror jag, när de här stora klubbarna som har här lag bakom sig kommer ta sig uppåt. Mm. Då kommer det nog bli ganska svårt att konkurrera även här uppe. Så är det. Vi behöver ju liksom dubblera vår omsättning för att vi ska kunna vara med. Och hur gör man det? Ja, men folk i Norrbotten måste vilja ha kvar ett elitlag här uppe på något sätt. Och företagen, det investeras ju ganska mycket nu i Norrland och Luleå, Boden och så vidare, även här i Piteå. Så att vi vill ju ta del av det. Om vi får ta del av det, då kanske vi kan vara med och leka lite till. Men får vi inte det, då kommer vi få jättejobbigt. Alexandra Benediktsson kom till Piteå IF inför årets säsong efter att ha spenderat många säsonger i Vittsjö. De senaste åren har dock spolierats på grund av skador, men nu är hon äntligen frisk och kan inte skylla på något när det är dags för en klassisk mittbacksutmaning. Tre mål är uppställda här. Vi är ju båda mittbackar, så att lite grann blir Stellan glad också. Positionsbaserad utmaning. Ska sätta bollen i mål. En poäng om man sätter den längs marken i mål. Tre poäng om man chippar in den i mål. Man måste försöka på alla mål. Fem bollar var. Det är tydligt. Väldigt tydligt. Väldigt tydligt. Vill du börja eller ska jag börja? Kör du. Jag börjar. Okej. Okay. Nej, men nu räcker det.
Nej, ah, gud, den var, fan vad viktig. Den var värdelös. Den var viktig. Men fan vad viktigt. Okej, nu är det valfritt alltså. Ja. Okej, det är 3-0 till Alex. Jag skulle behöva sätta en. Sluta nu! Då kör jag samma. Det kan ju avgöras. Ja. Fan, är det där 3 då alltså? Ja, okej. Då är det alltså 6-0. Då är det över. Putsa siffrorna. Nej, för stark. Alldeles för stark. Vi tar samma här då. Bra tillslag. Det är något med Piteå och mittbackar alltså. Gör dig. Grattis. Tack. Helvete. Hur blev det Piteå? Nej, men jag kände väl att jag behövde något nytt efter 2 tunga säsonger. Och så när Leffe hörde av sig så tackade jag ja ganska snabbt. Inga konstigheter? Nej, det var väl just det här med avståndet som var den enda... Du kommer inte härifrån? Nej, jag gör inte det. Det är nästan. Ja, kommer hela vägen från Malmö. Men det är på den vägen. 2 riktigt tunga säsonger i Vittsjö. Ja. Först en knäskada och sen hälsena av. Ja. Hur är det? Jag skulle ljuga om jag sa att det var lätt. Det är nog det jobbigaste jag behöver gå igenom som fotbollsspelare, men det sägs att man tar sig igenom det och kommer ut starkare. Så, så är det. Ja. Det är lätt att garva åt sådana där klyschor, men det är väl så också? Ja, men lite så är det. Det är klart att man växer som person när man får gå igenom något sånt. Så att, när var det som tyngst? Det var nog någon vecka efter hälsenan gått av. Man vet att det är så här lång tid kvar. Ja, då var det väldigt mörkt. Men och motsatt så, när liksom, blir det en starkare känsla att bara kunna vara på plan och slå till en boll igen? Och... Det var ju som med knät, att när jag väl fick vara ute på plan då var det väldigt kul. Men det var lite jobbigare med hälsenan för att det fanns liksom den där rädslan att man skulle... Är det så? Ja, det är ju inte för så nu. När jag man kom ut upp på hit, ja. Så att i början, när jag väl kom tillbaka typ på planen så var det också jobbigt mentalt. Ja. Så att det är väl nu de senaste månaderna som man har... Kunna lita på den liksom? Ja, och lite också hitta tillbaka till glädjen. Då kanske det är perfekt med ett miljöombyte, ja. Ur den aspekten. Vad ser du Piteå i år och kanske även nästa år och framöver? Man vet ju att det alltid har varit tufft att möta Piteå. Alla säger ju det. Ja, det har jag ju märkt när jag kom hit också. Det smäller ju på träningarna också. Det gör det? Ja, det gör ju det. Så det var något jag fick vänja mig vid. Ja. Men det är väl det. Vi är tuffa att möta och nu har vi börjat säsongen på ett väldigt starkt sätt. Så att jag ser bara att det kan gå uppåt. En av Piteås verkliga veteraner i nuvarande trupp är den omskolade mittfältaren Ellen Löfqvist. Hon är en av dem som spenderat mest tid i nuvarande omklädningsrum då hon nu gått in i sin 7:e säsong med Piteå IF, men numera alltså som mittback. Det är inte jättemånga kvar nu från SM-guldsåren och åren mot SM-guldet. Hur har du upplevt din tid i Piteå? Nej, men jag har ju varit här många år, men även fast det har varit många år så har varje år varit väldigt olika. Dels såklart att det byts ut spelare och sådär, men också rent utanför, gjort olika grejer och sådär. Så att för mig, jag tycker det har varit stimulerande liksom, miljön. Mittback? Mm. Halvnytt eller? Ja, precis. Jag har ju mest spelat liksom, inom mitt fält hela mitt liv i princip. Och varit och spelat mittback en del i ungdomslandslagen, men inte särskilt mycket heller. Nej. Så att en ny roll i år. Hur blev år. Det så? Men jag har ju en del goda kvaliteter liksom, rent defensivt som passar in på mittbackspositionen också. Och om vi ser kring laget i år så har väl Alex har vi tagit in som mittback, men sen har vi tappat mycket på backsidan just. Och med tanke på att jag har de kvaliteterna som vi kanske också vill ha där bak så
så var vi och bara att testa. Och att du börjar bli äldre. Ja, men precis. Lite trögare. Rutin kanske. Eller hur? Tappar man snabbheten, vi sätter dig i bak. Vad är största skillnaden tycker du? Ja, men den största skillnaden, det blir ju helt annat sätt, dels från uppbyggnad som man får träna på. Ha allting framför sig. Ja, men precis. Men det gillar jag ändå, att ha liksom koll och se. Men man kan också styra otroligt mycket liksom rent kommunikativt, vilket ja, men det tycker jag om. Och försvarsmässigt? Ja, alltså, det är ju lite nya grejer att tänka på, försvar inne vid boxen på ett annat sätt och så vidare. Men grunderna någonstans har ju, jag har ändå fått med mig liksom tidigare, ja, men dels från landslag och så vidare. Men det är alltid, och speciellt också när jag har varit skadad. Ja, såklart. Då blir det ju också att komma in, eller komma tillbaka. Så mycket var det fokus på för mig. Och i år då, bra start. Ska man låta överraskad? Nej, men vi har ju jobbat på liksom sen förra året, men kanske inte fått den poängskörd som vi velat. Så att det är väl hårt arbete, löna sig någonstans. Då är det dags att börja runda av härifrån Piteå. Lite småkyligt, det blir kallt när man sitter still. Det känns som att man mår rätt bra här uppe i Piteå IF. Det är klart att resultatmässigt kanske det inte blev vad man tänkte förra året. Men det får man kanske betalt i år. Man har börjat säsongen väldigt bra. Det känns som att Stellan Karlsson har fått bitarna på plats. Fått behålla det man velat, spetsat lite grann. Men också verkligen fokuserat på kontinuiteten. Sportchef Leffe Strand, ja, han har säkert tuffa tider framför sig. Men det verkar ju dumt att bekymra sig för dem nu. Och som vi har varit inne på förut, det känns som att det är viktigt att Damallsvenskan är en serie för hela Sverige. Nu ska vi packa in oss i bilen. Vi ska faktiskt flyga härifrån, ska vara ärlig och säga. Och så ses vi i en annan del av landet, rätt långt härifrån. I nästa avsnitt har Road to Obos Damallsvenskan. Är det fasta planer eller? Nej, de rullar. Ja, det blir alltså att en plan är lite bättre än den andra av någon anledning. Såklart. Och det är den här är lite bättre än den. Okay. Så att därför blir det varannan dag ungefär. Ah, ja. Ja. Alltså klubbens stora mål förra året var att vi skulle ta oss in i gruppspelet. Så sett till det så var det ju ett bra år. Men sen personligen så är jag besviken på andra platsen. Nej, men jag har haft en bra känsla redan från start det här året. Känt att jag har fått en bra start och fått mycket förtroende från Robert. Klubben vill vinna SM-guld direkt. De vill att vi ska ut i Champions League. Det är ganska tydliga krav. Robert, det ska du göra. Samtidigt så ska vi utveckla och hålla på parallellt. Då blir det så här, men då fokuserar jag på utvecklingen och vad vi gör här. Och så hoppas jag att resultaten kommer. Om inte resultat kommer så får de väl sparka mig eller säga att du är på väg åt rätt håll. Liksom.